det är jag som är Linnea. Syftet med den här filmserien är att tillsammans med Christian Kron ge dig tips på hur du blir en bättre simmare. Inför kommande tävling och öppet vattensäsong kan du behöva kunskap om sikt, andning och vändning runt bojar. Sikt. Hitta de bästa riktmärkena för att titta upp så lite som möjligt. När du behöver orientera dig surfar du på framarmen. Lyft blicken så lite du behöver. Andning. Behåll sidoandningen. Anpassa sida och hur mycket du vrider upp huvudet ut efter vattenstatus. Vändning. Det finns flera olika vändningar. Två varianter kommer här. Vi börjar med coola rotationsvändningen. Närmaste vägen samt kort vilopaus i ryggläge då du även får överblick bakåt. Den här vändningen passar bra i en skarp kurva när du har mycket utrymme. Extra tagsvändningen. Lätt att behålla tekniken. Vissa rundningar kräver bara ett extra tag. Bra teknik när man har lite utrymme. Tack för idag! Vi ses på Linnea-simmet! Har du några frågor på det här avsnittet? Kommentera i kommentarsfältet. Eller hör av dig till mig.